Nu blir det ju ner då, mest troligt ner till Malmö ikväll, så sover vi där och sen vidare genom Danmark och Tyskland och ner till Davos i Schweiz. Så blir vi där fram till torsdag nästa vecka. Då drar Lasse till Toblach. Vi tävlar där, sprintarna flyger hem från München, övriga från Zürich för att komma hem på söndagen till Sverige. Vi tar fordonen till Livigno för att vara redo för Tour de Ski, så att det snurrar på. Ja, världscupcirkusen och bilhjulen snurrar på för det svenska skidlandslaget och staben runt omkring. I veckan väntar en av säsongens längsta bilresor för förbundskapten Rickard Grip. Runt 200 mil på fyra hjul mellan Lillehammer i Norge och Davos i Schweiz. En välkommen paus från tävling och träning. Tycker jag kan koppla av bra när jag sitter bakom ratten just så rent mentalt i det som händer och sker när det är mycket folk runt omkring och många saker man ska tänka på ute på världscupen och så det är ju liksom det är jag och vägen och på något sätt ha koll på det övriga trafiken. Det är inte så mycket andra moment att fundera på, så det är verkligen lite tid till reflektion. Men helt ensam blir han inte. Turen mellan Lillehammer och Davos har blivit en årlig resa för Grip och landslagets pressansvarig Torbjörn Nordvall. I år är det tredje gången. Jag ser egentligen fram emot att få sova någon timme så här, men så fort jag försöker göra det då knackar han på mig och vill att jag ska hålla mig vaken. Men när jag försöker vara vaken då sitter han och pratar i telefon hela tiden, så det är svårt att få någon riktigt bra kommunikation. Det har väl hänt förut att det blir något samtal med lurarna i örat och prata med lite folk runt omkring, både aktiva och en del andra ledare i Skidsverige. Vad snackar ni om? Nej, men det är mycket om det som har hänt och det som kommer skall och prata med åkarna och de upplevt saker och ting de första två helgerna och lite grann hur vi tänker med laguttagningar och sådana saker. Försöka informera så mycket vi kan och försöka ha en sån öppen och bra dialog vi kan också med aktiva. Jag vill ju samtal om havet, livet, döden och kärleken, och nu har vi ju ett hav av frågor som vi behöver diskutera och gå igenom med anledning av starten i världscupen tycker jag. Och kärleken kan ju också vara intressant, han är ju nybliven pappa och han gifte sig för ett år sedan, så får väl höra lite privat med honom då hur han tycker att han upplever den situationen. Blir det några billekar? Det finns ju liksom introlekar och man ska leta efter bilmärken och så. Ja, det är ganska trist att åka i bil med Rickard, för han spelar aldrig någon musik. Utan där är hans, det är telefonen. Men jag vill ju lyssna på lite pop och rock och sådär. Nej, den där radion den ska vara avstängd, för då får man samla tankarna på bästa sätt. Och inget sånt att leta efter bilmärken och registreringsskyltar och så? Nej, utan jag fokuserar på trafiken. Jag tror det är viktigast.